created that. That's got to be the... Det är klart, efter en sån urladdning och ett sånt fint personligt rekord, så det är svårt att gå vidare med hon är. Såklart, det är ju ett resultat som är väldigt, väldigt bra. Sen är det klart att hon inte har varit uppe på de här höjderna lika ofta som de andra och har en hög lägsta. Chances of medals. Alysha Newman. Same height. Well, what a high standard this pole vault is turning out to be this year. To McCartney. Real clear-cut situation this, which you rarely get in pole vaulting, I have to say. Alysha Newman of Canada. Guaranteed a silver medal. McCartney on there, getting ready, expecting Newman to go clear. Newman, 4m75. And gets it! Well, who would have predicted that? That's got to be the best competitive clearance. Ja, vi ser en väldigt glad Alysha Newman i starthoppet som klar. Tillbaka till starthoppet, Newman. Ja, titta här, hon drar 82, personligt rekord för Alysha Newman, kanadensiskan, som har 4,77.